Hei Marion, så sitter vi her, og jeg er atleie at takke for det, at jeg kan komme og spørre deg om noen spørninger om 33-graders kanninger. Du har leier nesten alt der bare står, og du har rønt at jeg har 33-graders kanninger. Hva har du å si om det? Altså, for det første så vil jeg si at i hele tiden er alltid det veldig viktig at leier kjenner til seg selv, at de vet noe som har tøtning for det her ikke som leier. Og her kan man så bruke imenske tester. Det faktisk et hev av imenske kanninger hatten som man kan bruke. Og her så trunns og trus ein. Det som ser mest er det slaget kanninger som trunns og trus hører til. Det det at det ikke bare leieren selv som sverer spørningen om seg selv. Men til eisen det at ånden sverer spørningen om leieren. Og det så startfødt som viser til leieren, og det kanskje sugeordnede leiere. Og så det eisen den overste sjefen som leieren viser til. Og til øyne tøtninga mi ikke alltid er, du tar først, du tar kjent og alle veien rundt om personen, og du sørst hvordan du selv virker og praksis imot til andre folk. Og det så slett ikke vurskt at du hever en av så øyne rettvisen til fæten av hvordan du selv er. Nei. Du først faktisk flere ære vinkler på deg selv. Blinda vinklar. Du har rönt det här, för det är då upp till ett under grann blinda vinkel som du har ivit sig. Alltså nu, vi har ju prövat runt och trus, men jag har egentligen prövat ära kanningar hatter här som man får alla med runt om personen. Jag har alltid första för 25 år sedan var jag av ett lärarskaj. Och då fick jag en sån personskanning här som andra folk egentligen mätte om mig. Och det här var väldigt avhållvärst. Alltså att söka att den egna meningen kanske samsvarar vid nöker men kanske inte så väl vid ånder och så vidare. Ja. Och det är ett väldigt gott anbå för att bli tillvitad om dina stärska sågir. Jag har alltid med affär att näka på ur att känna sina stärska sågir. Och ägna sina vägar sågir. Att man färre en hälldar mynd och en mynd är att det är at det ikke så einfalt. Tvoi at alt etterkvendt det du agerer motveis, heva det imenska fætana av det. Og det alltid man kan bruka øyla konstruktivt, så det man kan bruka det til simpelthen å bli bedre leier. Jag tänker såna 33-graders kanningar eller ärar luknande. Är det något du kan vimmela öron eller? Alltså jag får inte vimmela några bestämda tester. Det är alltid man vill upp till den enstaka eller arbetsplatsen. Men jag håller man har gott av att testa sig själva. Till öliga tutningar mycket för att bli bättre. Inte till att man ska tänka att det för mig än det är, till att det är en stövmynd av två fätan som hese följtjen här akkurat här, och du själv vet det. Och man ska ju inte bliva andra personer, men man ska bliva bättre till det som hever tuttning och imot till det arbete som du hever till att du var. Ja, kan vi till ändan lycka till den ett öme om kvärt, för exempel, helt du har tuttning som lejare, över lejare. Alltså, det här kan vara väldigt mycket. Det här kan vara hur du samskiftar, hur du tänker du avgör. Är du vid på att förbättra några ting? Och, ja, alltså, det här kan vara väldigt mycket mest. Har du fokuserat på att hinna få möjligheter för dig att männa sig? Och hava dei alle og så vidare. Ja. Du er sifferi, jeg sier stora takk for at du pratet.